what the bike looks like after a few laps. The gravel, the dirt in Helsingborg is almost like cement. Today we're at the Helsingborg Väla motocross track and we're doing some training on the motocross track to apply the skills to Enduro. Bear with us in our failure. Before we go. Jag har ett till par roll-off du kan ha sen. Okej. Jag ska ändra körningsstigen. Det är den här nästa. Ja, ja. Kör! Yeah.
Thank you.
Bra. Bra. Alla är långsamma. Alla har bägge två med. Tjena, tjena. Tänk om jag är kvar bara. Tänk om jag är kvar. Kör du först? Det spelar ingen roll, du bara kör. Yeah.
Slut på filmen om du behöver.
Yeah.